Tjena allihopa! Ja, det är så varmt ute. Jag har varit inne i stan idag och flängt runt. Jag tänkte vlogga, sen bara nej, jag orkar inte. För jag var in på massa affärer. Och det var så varmt, det var 26 grader. Så... Men jag tänkte i alla fall ta och visa vad jag har köpt. Kul va? Ja. Vi kan ju då börja med den här. Och jag kommer inte ihåg vad allting kostar, men jag kan skriva in det här någonstans så att ni får se. Första är Sverigeflaggan. Och nej, jag är inte rasist för att jag kommer sätta upp den svenska flaggan. För ni vet en grej. Jag är svensk. Mm, just det. Så är det med det. Och vad köpte jag den där då? Åh, ÖB köpte jag den. Samma med de här två. Det är den här blomlåda som man egentligen har till en balkong. Men jag har ju ett växthus som jag ska montera ihop. Och då köpte jag såna här. För att kunna plantera i de här. För att sen ställa det i växthuset. Så två sådana köpte jag. Jag köpte pruttrullar på ÖB. Vad skönt att torka sig i rumpan med de här. Och så var jag in på Biltema. Och då köpte jag universal fett. Så jag stör mig på att ni är där uppe. Alltså jag måste rätta till det. Du det här eller? Ja, det får göra det. Jag har inte använt stativet på länge. Och så köpte jag även tre krukor på Biltema. Och så ska jag plantera. Jag ska åka till plantagen eller blomsterland eller någon slags blomsterhandel i alla fall. Och köpa och plantera och grejer. Och jag blev så förbannad när vi var inne. Jag var åkte in med Emma. När vi var inne på Biltema. För de krukorna jag hade sett fram emot mest. Nej, de var ju slut sådana. Och det var såna där krukor som man sätter på stupröret. Och det var ju de jag ville ha. Mest. Men de fanns inte. Då blev inte jag så glad om man säger så. Och så var jag in på Jula. Och köpte den här. Alltså, åh! Det är solcells. Jag kan ta upp och visa. Det är såna här solcells glödlampor. Alltså, jag har så länge lagt efter såna här. Men de har varit så dyra och så har man fått köpa de här styckevis. Och det här är ändå 3 meter. Som jag då tänkte sätta i äppelträdet. Och så var inte den här så jävla dyr heller. Som de andra har varit. Och så köpte jag ju såna här chokladbollar på Jula. De kostade 1 krona bara för att vi skulle smaka. Men ja, nej, det hann vi ju inte. Det glömde vi ju bort. Kommer vi tillbaka till ÖB. En sån här. Blommepall. Man kan snurra runt så här. För vi har en kruka där ute som är ganska så tung och flytta på. Då kan man bara ta den här och rulla runt. Ni får ursäkta att jag hoppar lite, för det jag handlade på ÖB, det, alltså, det fick ju inte ens plats i kassar. Så ja, det är därför. Jag köpte också på ÖB. Det är en blompall. Så. Ställer man någon fin liten blomma här och någon sån här solcells tjottafläng här i hörnet. Kommer bli så mysigt. År ska det bli flower power på våran stora altan, har jag planerat. Sen köpte jag 5 krukor på ÖB. Det är plast. Trocadero. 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 Det är groggvirke. Jag tycker inte om att dricka Trocadero bara sådär. Kaffefilter. Så roligt var det. Jag hoppas ni hör mig bra, för oftast när jag kör såna här filmningar och sitter i soffan, eller har suttit i soffan, ja, men då typ låter det ingenting. Om ni hör dåligt så får ni spetsa öronen och höja volymen. Och vi var ju in och käkade frukost på Ikea.
startade vi dagen med. Och så gick vi in där också, för hon skulle ändå köpa, vad heter det, påslakan heter det. Så då köpte jag bestick. Det är på grund av knivarna. Vi har typ 5 styckna vanliga knivar och typ 10 smörknivar. Så det är lite jobbigt när man har så här mycket folk över och ska käka, då är det alltid någon eller några som får en matkniv att skära med. Och det är ju inte så lätt. Vi köpte ett doftljus med sån här, vad heter det? Björnbär, skogsbär. Nej, vad heter det? Björnbär. Och sen ett drapålakan köpte jag också. Och jag hittade den på Fyndhörnan. Kostar 79. Kostar annars 119. Och så var vi in på Rusta. Köpte jag skruvtrasor, shampoo, balsam. De här skulle tydligen vara bra. Jag vet ju inte, jag har inte testat. Så nu tänker jag testa, och så är det ändå stor. Men stora. Luktar gott till bilen. Till solcells. Jag köpte en kanna på ÖB. Så jag kan vattna mina blommor. Mitt blomsterland som jag kommer skapa här på våran altan. Oh. En platta energidricka. Också groggvirke. Och sen köpte jag till Kalle. Det är sån här chili. Och så är det 6 stycken små krokor. Och så den här köpte jag också på Biltema. Också solsens. Lite färgglatt. Sådär. Och så var vi ju in på Buttericks. För nu är det så här. Jag ska ha hippiefest imorgon, lördag. Och då kommer jag vlogga, så det får ni inte missa. Då köpte jag ett par glajor till Kalle, runda glasögon. Jag ska ha någon sån här blomhårbandschefräs som jag ska leta upp, som han ska få ha på sig. Och sen köpte jag det här. Här står det 59 kostar de här. Och den här kostade 99. Och så köpte jag det här till mig. 169. Det är sån här solgrisimojs. Det är briller och det är örhängen. Kanske ni tänker bara, men varför köpte du 2 hippie-örhängen för? Ja, men det roligaste är att jag gillar hippie-märket. Jag gillar hippies överlag. Jag gillar deras stil. Och sen vill jag ha halsbandet också. Och liksom 60 spänn för det här, det är ju ingenting. Tycker jag. Plus att jag har ju hål i öronen, så då har jag ännu mer örhängen. Förstår du min tanke? Ja. Det var allt jag köpte. Kanske inte jätteroligt för er, men det är lite sådär sommargrejer. Lite krukor och sådär. Den börjar som fotboll annars, den här. Jag tänkte i alla fall avsluta den här videon nu. För nu ska jag göra nästa video. Det är också en haul. Ja, whatever, ni fattar. Om ni missar den heller, så prenumerera på kanalen så ni inte missar den. Och heller glöm inte att tumma upp den här videon. Så skulle jag bli jätteglad. Oh my god, jag måste börja spela The Sims igen. Spela The Sims. Sims 4. För årstider ska komma ut. 2 juni. Nästa månad. Ja, vi syns i nästa video. Hello. Kärlek till dig som tittar.